I teknik lektion nummer 3, så i slutet där så kommer jag på en låt som är en jättebra lillfingerövningslåt. Den är ganska svår, men den är bra för lillfingret. Lillfingret är ju det svagaste fingret. Och jag har sett den lösningen, att man gömmer lillfingret under greppbrädan, och den lösningen att man håller lillfingret ifrån de andra. Och det där är inte medvetet. Jag har själv en sån här, när jag trycker till med långfingret så är det en reflex som gör att lillfingret reser på sig. Mycket irriterande. Men för det mesta så kan jag få ner lillfingret när det behövs. Och det behövs ju för att slippa onödiga strängväxlingar. Och ljudmässigt, för om du tar det, så börjar D-strängen. Om du tar D på G-strängen, så börjar D-strängen vibrera. Du får alltså ett fetare ljud, och lika A på D-strängen, då börjar A-strängen, och E på A-strängen, då börjar E-strängen klinga med. Så du har mycket nytta av lillfingret. Okej. Den här låten, det är en vals komponerad av en hälsingespelman som hette Emil Olsson. Och som jag har hört, jag lärde mig den av Johnny Soling, och som han hade hört då, så komponerades den här åt hans flickvän, Emil Olssons flickvän, som hade problem med lillfingret när hon skulle spela fiol. Och hur det gick sen, det vet jag inte, om det blev skilsmässa eller. Men det är väldigt mycket lillfinger, och det är S-dur och C-moll. Så innan vi börjar så tar vi en S-dur-skala. Från grundton till högsta, till lägsta och tillbaks till grundton. Då har du tonerna S, F, G, Ass, Bäs, C, D, S, F, G, Ass, Bäs, och bakåt Ass, G, F, S, D, C, Bäs, Ass, G, F, S, D, C, Bäs, Ass. Och så klättrar vi uppåt. Bäs, C, lillfingret, eller lövsträng, och S. Teorilektion, nej, tekniklektion 4, så pratar jag lite om de olika greppen. Alltså fingrarna kan ju vara isär, eller halvtonsteg där, eller halvtonsteg där, eller halvtonsteg där. Och i S-dur så är det alltså så på G-strängen, så på D-strängen, och likadant på A-strängen, och så på E-strängen. Då blir det S-durskalans toner. Okej,
Ska vi se om vi kan fixa den här valsen nu då? Kabelbrovalsen av Emil Olsson. Yeah.
Yes. Det är första delen. Och ibland tas den med repris. Och då får man göra på C-mollackordet på slutet. Och ska man gå vidare. C-moll till bass. Stråkföringen kanske inte blir som den ska när det går så här sakta. Del två börjar med ett G-dur-ackord. En gång till i lite måttligt tempo utan att prata. Thank you.
Max. Som nivån på de andra låtarna på det viset. Lycka till med Kavelbrå valsen i S-dur och C-mod. Tack för idag.